Det som är speciellt med utställningen är att jag har ju ofta ställt ut ett verk eller två verk i grupputställningar eller soloutställningar, men jag har sällan sett alla de här verken tillsammans. Så det är ju många utav, sen jag började med film. Så att en av de första videoverken som jag visade och ställde ut, det är White Women från 2002 som är högst upp liksom. Till den senaste som blev klar i förrgår liksom, i natt. Och då, det blir speciellt för att då man läser liksom de olika verken ihop tillsammans. Så för mig i alla fall så ser man dem på ett annat sätt. Och just det här med seende och vad seende är för någonting och för någon typ av handling är väldigt centralt. Och samtidigt så kan man säga att det är också en liten ny vändning på något sätt i de här två senaste verken. La verdad sobre esta obra, på spanska, betyder sanningen om detta verk. Och även det allra fräschaste verket, Testament of Trade, som där jag har blivit mer intresserad också av vad det är att berätta någonting i tid och just tid och rum i film. Som också på något sätt som har börjat handla mer om klippandet och klipptekniken och vad scenet är i förhållande till hur du placerar en betraktare i tid och rum genom klipptekniker, montage kontra behålla illusionen och så vidare. En sak som jag fascinerar av nu väldigt mycket är just det här med den lilla kamerabricken i våra laptops. Därför att om du tänker på, jag ser liksom den här, en av de tidigaste porträttfotorna när kameralinsen var så okänd så att du liksom var tvungen att sitta i väldigt länge i positioner helt stilla så här för att fastna på plåten. Då kunde man ju sitta med så här nackstöd liksom väldigt länge. Och just den här handlingen att bli till bild blir väldigt tydlig på något sätt. Att det är nästan som att kroppen är i begrepp med att göra sig till bild. Ja, man håller upp en kamera framför någon och plötsligt så blir man någonstans förändrad. Och jag är väldigt aktiv, medveten om att jag håller på att bli till bild hos dig nu på något sätt. Och just den fysiska som kropp i förhållande till kameran, att du är antingen framför kameran eller att du är bakom kameran som blick eller att du är betraktare av bilden. Att det finns de här positionerna och med den här lilla kameran i datorn så har du plötsligt, så är du på alla platser samtidigt. Att du är bakom kameran för att du kan hålla upp datorn och liksom zooma in dig själv och du är kameraman och samtidigt är du objektet som är färd med att bli till bild. Och samtidigt så är du betraktare av bilden eftersom du ser resultatet av dina inzoomningar i datorn. Och det där, det är ju någon slags ny, unik position i förhållande till bilden på scenen.